Hej allihopa, välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal igen. Yes, en julvideo igen och öppna lucka nummer 21. Yes, nu är det inte många luckor kvar, snart är det julafton. Ja, det ska bli kul att fira jul i år. Yes. Ja, ska vi se vad vi får idag då. Idag var det ett ljus eller något. Jag vet inte riktigt vad det var, men... Ja, ett ljus, ja, ungefär, ja, jag vet inte. Ja. Ja. Ja, nu är det bara tre luckor kvar. Och tre luckor kvar och sen är det julafton. Ja, det är underbart. Yes. Japp, och imorgon är lucka nummer 22 och sen är det 23 och sen är det 24 och sen är det julafton. Underbart. Yes, så är det. Ja, så är det. Tack för att ni har kollat på den här julvideon. Glöm inte att prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp som i senare nästa video. Ha det bra. Hej då, så ses vi imorgon. Yes, hej då.